Efter Sia McAlians vd-avgång har du kommit in som tillförordnad vd. Kan du berätta kort om dig själv och din tidigare och nuvarande roll i Distit? Ja, jag har haft ledande befattningar inom framförallt teknikbolag de senaste 10-15 åren. Och då framförallt då arbetat som styrelseordförande och styrelseledamot i dessa bolag. I Distit, eller Deltaco som man hette tidigare, kom jag in 2011 i april i samband med att man gjorde noteringen på First North. Och sen har jag då arbetat som styrelseordförande fram till dess att jag nu blev TF-vd. Hade faktiskt en roll som arbetande styrelseordförande under 2014-2015. En kort period. Hur skulle du vilja sammanfatta det fjärde kvartalet och summera helåret 2017? Det är ju en något större fråga. Men framförallt då att vi har haft en väldigt bra försäljning under kvartal 4. Och det gäller ju framförallt då Aurora med sina A-brands, alltså mera väletablerade varumärkena. Och sen har vi då haft lite problem med Swedeltacos försäljning, även om den har varit hög så har vi haft en del utförsäljningar, vilket då naturligtvis har slagit på bruttomarginalen och därmed också själva resultatet. Aurora satsningar på A-brands har ju visat sig vara en god satsning under året och vi kan se en fortsatt god utveckling framöver när det gäller det här. Sen har vi då under året också genomfört organisationsförändringar inom både Distit och framförallt då på Swedeltaco. Och det här kommer ge full effekt först under det här året och i början på 2019. Kan du berätta mer om er pågående lagerflytt och hur tidsplanen ser ut? Den lagerflytten är indelad i 10 olika faser där vi då tar olika produktgrupper och olika artiklar. Nu har vi avverkat 7 faser utav den lagerflytten och varje fas när flytten sker följs upp noggrant för att säkerställa leveranssäkerheten och att det inte uppstår problem på vägen. Och innan nästa fas då inleds så gör man den här kontrollen. Så att 7 stycken faser har vi klarat av och det kommer pågå fram till kvartal 3 det här året. Och vi kommer få full effekt utav lagerflytten först från och med år 2019, sen början av 2019. Ser ni förvärvsmöjligheter under 2018 och vilka kriterier letar ni efter avseende bolagstyp, värdering och lönsamhet? Vi får ju löpande förslag naturligtvis på förvärv av bolag. Vad vi söker efter är nischdistributörer inom de områden som vi delvis idag arbetar. De bolagen ska vara väletablerade, ha ett gott management och en god lönsamhet historiskt sett. Vad vi letar efter är alltså inte några bolag som kräver en turnaround eller någon annan typ av refinansiering och kapitalstruktur. Utan vi vill ha väletablerade bolag, nischorienterade inom sin egen distribution. Vad kommer att vara Distits fokus under 2018? Vi har 2 fokusområden. Ett är att fortsätta vidareutveckla de verksamheterna vi redan idag har. Det vill säga att tillföra antingen produkter eller ny geografisk marknad. Ett exempel på det är då Septon som nyligen har då tecknat ett nytt avtal när det gäller distribution av lightingprodukter. Som då tillför en ny produktgrupp men också i det fallet faktiskt en ny geografisk marknad. Och det är ett sätt då att vidareutveckla den redan existerande affären. Det är ett av huvudfokusområdena. Det andra fokusområdet är ju naturligtvis Swedeltacos lagerflytt. Den måste den här gången bli bra. Så att vi kan fortsätta att utveckla affären i sin tur från 2019.